Hej hopp, god morgon. Det är söndag morgon, jag söker jobb medan ungarna fortfarande sover. Det är lite lugnt. Jag har sparat ner en massa jobb från LinkedIn och jag tappade sugen när jag öppnade listan på jobb som jag har sparat ner för att söka när jag har tid. Liksom. Och det här är ett av dem. Och jag vet inte, jag kan inte söka det här jobbet. För vad är en Head of Category Unified Communications and Digital Workspace? What? What is that? You know? Jag läser också job descriptionen och jag är bra på engelska. Jag har jobbat med kommunikation i 10-tals år. Och jag kan ändå inte förstå vad det är de söker, liksom. Ericsson. I Stockholm. För det första, hur skulle du översätta det här till svenska ens, liksom? Head of category. Hur, liksom, det är hebreiska för mig. Jag fattar ingenting. Hur ska man kunna söka ett jobb med behållning där man inte ens fattar rubriken, liksom? Men om ni har en bra översättning, eller Ericsson, om ni kan förklara lite bättre vad det är ni är ute efter. För jag fattar inte.